det här tror jag mina, det är inte så många som har läst den. Det är inte alls lika många som har läst de här böckerna som Tzatziki, tror jag. Men jag, de, jag har nog aldrig fått så mycket så här, tårar och gråt och brev. Och folk som har läst de här böckerna så många, många gånger. Särskilt den där. Fattar ni vilken pinsam mamma jag var? Tycker ni att ni har pinsamma föräldrar? Ja. Varför skäms man alltid för sina föräldrar? Jag är 57 år gammal. Min mamma ska fylla 80. Men jag står inte ut med alla mina skäms. Alltså jag, så fort jag är med henne och vi ska resa bort. Eller, men jag skäms just, jag håller på att svimma. Jag har inte lärt mig att sluta skämmas för henne. Och allt hon gör bara nej. Liksom så. Och jag, det går aldrig över. Mina stackars barn, de hade också då en skämmig mamma. Men jag var så himla skämmig, tror jag. Så alla deras kompisar, för jag frågade så mycket frågor. Alltså, det var inte bara kärleksbrev. Och det är inte bara mina barn som har blivit utsatta, utan det är alla deras kompisar. Och jag var så alltid med, bara sån här tjuvlyssnare öron. Frågade pinsamma saker. Men jag vill ju att det ska vara rätt, så jag är tvungen att fråga. Klassresa. Hängde med Jonathan, en annan av mina söner, på klassresa. De gick i sexan. De hade fått ihop, de drömde väl om att åka till New York eller något sånt. Men de kom till Eskilstuna från Stockholm, på en campingplats. Och så blir den där frågan, vilka föräldrar ska följa med? Ja, och då Moni såklart, hej, jag följer med. Har ingen bok att skriva. Så gjorde jag det. Och så stod jag så här och bara tjuvlyssnade i tre dagar. Det var helt underbart. En vanlig klass. Och så tänkte jag så här i sexan. Ja, ni går inte i sexan än, men ni som har gått i sexan, ni kommer ihåg hur det var. Så här, först var de där tjejerna som är bara jätte, men man tror de är 47. Så. Har varit med om allt i livet. Och så är killarna som är så barnsliga, så barnsliga. Alltså som leker med lego och klättrar i träd. Och så är de mitt emellan. Och sen så kommer man från olika delar av världen. Och så är det ändå så fantastisk sammanhållning. Och så gick jag och åkte därifrån och så tänkte jag så här, vad kul det skulle vara att skriva om en klassresa där ingenting händer. Och det händer egentligen ingenting i den här boken. Om de paddlar lite kanot och alltså, de har något disco. Och så händer det så himla mycket ändå. Men det händer inne i människorna. Och hur olika de är. En av de svåraste böcker jag skrivit, för det var som ett pussel, det är alla fick varsitt kapitel. Så ibland när jag hade kommit till mitten och så skulle någon annan berätta om den här klassresan, då fick jag gå tillbaks igen och så fick jag gå fram och jag gick tillbaks. Men medan jag skrev den, kommer vi till din fråga, händer det här hemska, hemska, hemska verkligheten. Jag kände inte honom, men en av några av mina så här, unga kompisar sniffade och dog. Ja, 13 år. Vet ni vad sniffa är? Bra. Barn i fattiga länder till exempel, de kan så här, sniffa lim för att det är som en drog. För att man, då kan det försvinna hunger i magen eller... ja, det är ett sätt att droga sig på. Jättefarligt. Alltså, och det är så farligt därför att man verkligen kan dö. Det förlamar nämligen andningsorganen. Så den här pojken som bara var 13 år, provar det. Och så dör han. Han faller ner och dör. Inte hade väl han tänkt att han skulle falla ner och dö. Och då kände jag så här, åh, det här vill jag skriva om. Så kanske om någon läser de böckerna inte faller ner och dör i verkligheten. Och så tänkte jag så här, ja, om det ska betyda något, då måste det vara, man måste ju tycka om den där som dör. Visst är det så, om man ska bli ledsen. Man bryr sig inte om någon man inte bryr sig om dör eller är lycklig eller någonting. Så då var det meningen. Och då finns det en kille i den här klassen. Som får bli huvudperson i den här boken. Och så är det en sån här kärlekshistoria. Och så vet jag, ni kan inte ana hur svårt det. Ni kanske skulle skriva någon sån här döden träning. Så himla svårt, för jag tror att på riktigt när jag skriver, det blir på riktigt. Och jag gillade den här
hon ska dö. Så otroligt mycket så jag bara sköt på den här händelsen. Och så visste jag liksom att han skulle dö. Det var första gången jag hade gjort så. Och så till slut så kunde jag inte skjuta på det länge. Och så sitter jag så här, bara gråter i datorn. På sanning, jag gråter så tårarna stänker på skärmen. Och då kommer någon av mina barn och säger, mamma, är du dum i huvudet? Det är ju bara en bok. Och då säger jag så här, nej, det är inte bara en bok. Och det är inte. Det tror jag att man måste lära sig skriva om. Det är svårt att skriva. Om någon, alltså, det är ju som att vara så här, mördare. Jag skulle aldrig tro att skriva, tror jag, så här, deckare och thrillers. Sådana där som ska bara gå omkring och mörda folk. Jag är för mörkrädd för det. Och det här var sorgligt. Men jag tror man behöver sorgliga böcker också.